dåligt för det var så stora vågor och allting sånt där. Japp. Ja, men det var det. Jag tänkte filma lite mer. Ja, och det finns en jättefin stiga, så jag ska visa er. Jag glömde att visa en sak. Eller om jag såg det i kameran. Ja, det vet jag inte, men... Här finns den där. Igen. Ja, men jag tänkte bara göra en snabb vlogg om att... Nu har jag badat i havet och visat det lite. Där jag var.